Tionyheterna med Bengt Magnusson. USA fördömer de sovjetiska truppförstärkningarna till Baltikum och i Sverige har den sovjetiska ambassadören varit uppkallad till utrikesminister Sten Andersson i eftermiddag. I Litauen försökte 50 000 uppretade människor idag storma parlamentet. De protesterade mot kraftiga prishöjningar på livsmedel och krävde regeringens avgång. Och ikväll valde premiärminister Kazimierz Prunskiene att avgå och med henne hela regeringen. Tusentals missnöjda Vilniusbor demonstrerar mot matprishöjningar i den baltiska republiken Litauen. Moskvatrogna ryssar i en organiserad aktion mot den självständighetssträvande Vilniusregeringen. Vattenkanoner från inifrån parlamentet. En till en början fredlig aktion övergår i handgripligheter mellan polis och demonstranter och slagsmål bryter ut när aktivisterna försöker ta sig in i parlamentsbyggnaden. Vattenkanonerna ökar dramatiken och först när regeringen tagit tillbaka beslutet om prishöjningar lugnar sig folkmassan. Och Litauens president Landsbergis är inne i sin hittills kanske svåraste politiska kris och dagen avslutas med regeringens avgång. Och det som de baltiska staterna behöver minst av allt nu är väl interna politiska motsättningar? Ja, definitivt. Men ändå är det här i Litauen som för första gången man kommer upp med den politiska krisen till ytan. Konflikten mellan Landsbergis och regeringen, eller Prunskiene, premiärministern, åtminstone har funnits där länge under ytan delvis. Nu är det ett faktum. Men den dåliga ekonomin och hotet från Moskva, fler militärer som kan vara på väg in utöver de som redan har satts in, gör naturligtvis situationen, inte bara Litauen och hela Baltikum, mycket prekär just nu. Premiärminister Prunskienes avgång ses naturligtvis som en framgång för folkfronten och en förlust för centralmakten i Moskva. Kazimierz Prunskiene tog sin avsked bara timmar efter att hon här i Moskva hade träffat den sovjetiska presidenten Mikhail Gorbatjov. Hon hade bett honom att ta tillbaka sitt beslut om att sätta in fallskärmstrupper i de baltiska republikerna. Gorbatjov avvisade hennes bön. Men ändå måste man nog säga att Moskva nu förlorar en av dem som de har kunnat tala med i Litauen. Prunskiene har från början stått för en realitetsbetonad förhandlingspolitik gentemot Moskva. Till skillnad från Litauens president Vytautas Landsbergis och en majoritet i parlamentet som oftast har låtit de nationella känslorna dominera över den politiska verkligheten. Du har följt Prunskiene i Litauen. Är du förvånad över att hon väljer att gå? Nej, egentligen inte. Hon är en realpolitiker som har valt att ta konsekvenserna av att hennes beslut, de formella beslut om att höja matpriserna, inte accepteras av delar av befolkningen i Litauen. Hon har hela tiden varit en realpolitiker, gammal kommunist som hon är, har hon försökt att föra, som vi hörde Paul Hansen säga, en förhandlingslinje med Moskva, medan presidenten Landsbergis har valt en helt annan linje. Så möjligen är det här naturligt, men vi har inte sett slutet på hur en ombildning av regeringen kommer att se ut. Det är svårt att säga just nu. Finns det samma typ av svåra motsättningar också i de övriga två baltiska staterna? Ja, inte samma karaktär som i Litauen. Här är ju ryssarna en mycket liten minoritet. I Lettland är de en stor minoritet och där är de ett problem. Och det såg vi ju senast i förra veckan i Riga när tidningshuset ockuperades av ryska soldater. På samma sätt har man i Estland en konflikt där ryssarna är en stor majoritet. Och det här är naturligtvis problem som gäller hela Baltikum men som är lite grann av en annan karaktär. Och det kommer också att bli tydligare ju mer Moskva ställer krav på att ha inflytande över Baltikum också i fortsättningen, trots att de försöker mycket hårt att visa vem det är som ska bestämma i Baltikum. Och det stora hotet mot frigörelsen i Baltikum, det är naturligtvis det militära hotet från Moskvas sida. Ja, det har vi hört flera gånger idag ifrån estniska, ifrån lettiska ledare att nu är de rädda för blodbad. Nu kommer fler militärer in, inte bara de här elitförbanden, fallskärmsjägarna. Så naturligtvis så är de djupt skakade, inte bara i Vilnius utan i hela Baltikum idag. Och USA har protesterat. De har protesterat mycket kraftigt och det understryker också allvarligt i hela frågan. Och samtidigt har alltså den sovjetiska ambassadören Nikolaj Uspensky idag kallats upp till utrikesminister Sten Andersson. En mycket kraftig markering av den svenska regeringens syn på det sovjetiska agerandet i Baltikum. Samtalet varade en halvtimme. Utrikesministern betonade att påtryckningar, våld och hot om våld inte kan accepteras. Och Sten Andersson upprepade att Sverige ser de baltiska parlamenten som legitima företrädare för respektive folk.
Regeringens agerande vad gäller utvecklingen i Baltikum ledde till en skarp ordväxling tidigare idag mellan statsministern och moderatledaren. Sen har vi också tagit upp, eller jag har tagit upp, frågan om utveckling i Baltikum och vikten av en svensk reaktion där jag tycker att regeringen har varit för tyst allt för länge, men där regeringen nu har kommit igång med vissa reaktioner. Det är en alldeles entydigt att vi uttalar oss mot våld, och om man tänker sätta in våld mot de baltiska republikerna så finns den svenska protesten där. Den får du nu och den har du i Paris och den har du sedan tidigare. Och så den svenska insatsen vid Persiska viken. Det var Storbritannien som begärde svensk hjälp till krigsområdet. Och Sverige kommer att ställa upp med...